Gustafsson mot Ovoeri. Ovoeri med skottet och det är bra! Det är riktigt bra! John Ovoeri ökar på till 3-1 för Häcken. Ja, vilken match John Ovoeri har gjort. Där får han kröna med ett mål också. Ja, det var ett mål som hängde i luften för Häcken har spelat bra här de senaste 10 minuterna. Rullat upp Djurgårdsförsvaret gång på gång. Och nu är Ovoeri som överraskar Hampus Nilsson med ett skott. Samuel Gustafsson fram till Ovoeri. Som egentligen inte har något jätteläge. Men är stark där när han kommer till avslut. Han skjuter mot det första hörnet. Han får in den perfekta in till stolpen. Fram till 3-1 för BK Häcken.